Chelseas tränare José Mourinho sparkas. Efter 9 förluster på 16 matcher ligger Chelsea så långt ner som på 16:e plats i tabellen. Ett resultat som är allt annat än okej enligt ägaren Roman Abramovich. Att den förre succétränaren har legat illa till har stått klart länge. Och så sent som i tisdags efter 2-1 förlusten mot Leicester förklarade Mourinho att han ville stanna i klubben. I'm not afraid of a big challenge, and in this moment this is a real big challenge. I want to stay. I hope Mr. Abramovich and the board, they want me to stay because I want to stay. Vad har varit Chelseas grundproblem det senaste året? Ja, jag tror att jag var inne på ett försök att reda ut varför det var så logiskt. Jo, det är ju bara att läsa tabellen. Och även att se de signaler som har utgått egentligen från José Mourinho hela den här hösten. Och det är som att han har, för att koppla till din fråga också, på något sätt fällts av sin egen tron på sin egen förträfflighet. Jag tror att han har varit helt övertygad om att det räcker med att vara José Mourinho. Det räcker med att ställa ut sin taktiska plan i stort sett och sina fjäser på det sättet som man kunde göra tidigare och så sent som då för ett halvår sedan. Men jag tror att han någonstans i tron på sig själv och sina egna spelare och att de var så överlägsna förra året glömde bort grunderna redan i somras. Det var ett Chelsea som inte gjorde försäsongen på grundligt sätt som alla behöver. I en konkurrenssituation där övriga rustar så går det liksom inte att stå still, utan man måste även som den bästa röra sig framåt. Jag tror att han märkligt nog glömde bort det. Plus en rad intriger med läkarincidenten med Eva Carneiro, som ju faktiskt är en rättslig process också där. Mourinho har varit en part. Han har dessutom haft familjära problem på så sätt att hans pappa har varit väldigt sjuk, och det kan ha påverkat hans personliga glöd och möjliga engagemang i den här frågan. Och det ena har gett det andra, och till slut så verkar det ju ha varit en avgrundsdjup spricka mellan honom och spelartruppen, i alla fall stora delar av den. Och det var väl det som var den tydliga signalen nu senast också, när han skyllde hela förlusten mot Leicester på spelartruppen, att han har blivit förrådd av spelarna. Och då, det var väl ett tecken på att han insåg och visste att det här var det som väntade. Vad som händer härnäst för Mourinho, som så sent som i maj tog Chelsea till seger i Premier League, står oklart. Men vem som blir hans efterträdare i Londonklubben spekuleras det redan friskt kring. Enligt trovärdiga Telegraph blir det Chas Hiddink, som tränade Chelsea redan under 2009. Den rutinerade holländaren, som fick sparken som förbundskapten efter att Holland floppat i EM-kvalet i somras, ryckte in under en liknande situation då han hoppade in efter att Luis Felipe Scolari fått kicken. Enligt Telegraphs fotbollsskribent Sam Wallace är det redan klart att han blir ny tränare.